Hej och jättevarmt välkomna till Öppna upp din bibel. Vi ska få gräva i Guds ord och tala om vem Gud är som herde och vilka vi är som får och Guds omsorg om oss. Och idag har jag med mig Sven Bengtsson från Pingstkyrkan i Nybro. Innan vi tar in honom, klicka på den där like-knappen, dela den här sändningen så att dina vänner kan se och att YouTube och Facebook förstår att det här är någonting som är bra och viktigt att visa det för fler människor. Men medan du gör det så tar vi in Sven Bengtsson. Hej Sven! Hej på er allesammans. Jättekul att ha med dig, mår du bra? Ja, jag mår jättefint, kul att vara med, stor förmån, stor glädje. Härligt, härligt. Du Sven, du är pastor nu i Pingstkyrkan i Nybro. Tillsammans med min fru Vicky så är vi tillsammans huvudpastorer här i församlingen. Härligt, vill du berätta lite om den församlingen och vad som händer där? Ja, vi har ju precis landat här. Vi kom hit i augusti, mitt under pandemitid. Och vi har kunnat börja leda ett arbete här som jag tror vi är på gång med. Mycket energi och mycket momentum i församlingen har kunnat utveckla redan under det här året. Känner vi att vi har kunnat utveckla vissa områden, förändra vissa områden för att lägga en god grund för att kunna gasa på här efter pandemitiden. Så det känns väldigt produktiv tid faktiskt. Underbart. Ändå. Vad kul, tack Jesus. Men du Sven, du har varit pastor i inte mindre än 31 år och varit på olika platser i Skövde och Märsta och många andra församlingar. Vilket är verkligen ja, det är berörande, det är häftigt, det är, jag tycker det är respektingivande och fantastiskt. Tack Jesus för det. Var en stor nåd. Men vad är dina största erfarenheter från de här tiderna? Jag tycker det var en intressant tid i Falun, i Dalarna under hela 90-talet från 1990 och framåt med en församlingsplantering. Ja. Lära sig mycket av det. Vi har fortfarande idag kontakt med vänner som vi fick vinna för Herren där. Och sen de första 10, 11, 12 åren här utav 2000-talet så kom vi till en pingstkyrka i Märsta. Och utan att vi hade bett om det så befann vi oss plötsligt i att göra extreme makeover på en kyrka. Och det ledde till att 400 kanske blev döpta under de åren. Vi startade en bibelskola. Vi köpte en ny byggnad uppe på Arlanda stad där Hillsong Norra är. Som ett andra hem fortfarande. Med massor med människor där som är väldigt nära vänner till oss. Och vår son är med där bland annat nu. Sen reste vi runt Sverige en tid. Vi var i Panama ett år och reste i mission. Och sen dyrbar tid också varit i Skövde. Likadant där vi fick nåden och leda en församling genom ganska stora förändringar. Vilket ledde till att vi fick se Jesus möta med mycket människor. Mycket förvandlade liv. Många som blev frälsta och döpta. Ett starkt trendbrott i den församlingens liv. Så vi är tacksamma att vi fick vara med. Sen Guds nåd verka. Och så att, ja, det finns. Härligt, fantastiskt. Men du Sven, du ska få dela Guds ord med oss idag. Det här med herde, temat idag, eller bibeltexten, är ju som får utan herde. Innan du börjar läsa, liksom, vad tänker du kring den texten? Jag tänker att det stora i den texten det är att se vad som djupast sett motiverar Jesus att säga de orden. På vilket sätt han säger det, vad är det som driver honom i de här verserna? Och det vill jag lyfta fram. Wow. Men du, vill du bara be då för oss som lyssnar så får du läsa och dela sen då? Då ber jag Fader, yes, i Jesu namn, Jesus, om en uppenbarelsens ande över oss allesammans. Att du lyser upp våra hjärtans ögon så vi får en rätt kunskap om dig. Och en kunskap som för oss ut i allt det som du har för oss. Tala till oss genom den heliga ande långt utöver vad jag säger
i den här sändningen. I Jesu namn. Amen. Amen. Varsågod. Ja, men då läser vi den här texten i Matteus 9, 35-38. Jesus gick omkring i alla städerna och byarna, och han undervisade i deras synagogor och förkunnade evangeliet om riket och botade alla slags sjukdomar och krämpor. När han såg folkskarorna förbarmade han sig över dem, för de var härjade och hjälplösa som får utan herde. Han sa till sina lärjungar: skörden är stor, men arbetarna är få. Be därför skördens herre att han skickar ut arbetare till sin skörd. Jag vill att vi lägger märke till här att det står innan orden, för de var härjade och hjälplösa som får utan herde, så står det att han såg folkskarorna. När han gjorde det så förbarmade han sig. Lägg märke till ordet förbarmade sig över dem som var som får utan herde. Det här ordet förbarmade i den engelska översättningen är moved with compassion. Det vill säga han berördes av medlidande. Det är det som den här texten handlar om. Och det grekiska ordet här är enormt starkt för att beskriva det där det står förbarmande eller moved with compassion. Det är det engelska, nej, eller grekiska ordet splanchnitsomai. Om du nu inte hann skriva ner det så tar jag det lite långsammare. Det kommer av ordet splanchno som betyder inälvor. Det vill säga han berördes ända in i inälvorna. Det är det står här i grundtexten. Ett inälvsmedlidande helt enkelt. Han fick ont ända in i inälvorna. Kanske att du har varit med om någon gång när du har nåtts av hemska nyheter. Kanske en katastrof eller en enorm tragedi som inträffat och du nås av de här hemska nyheterna och du bara kände som att någon slog dig hårt i magen. Det var vad Jesus kände när han såg folkskarorna. Det var som någon sparkade honom i inälvorna. Det finns en skillnad mellan att tycka synd om och ha medlidande, moved with compassion. Det finns en skillnad mellan sympati och empati. Tycka synd om känslan, fäller en tår och går sin väg. Medlidande kommer för att hjälpa och stannar. Tycka synd om känslan, observerar. Men medlidande involverar sig själv. Och om man sen fortsätter genom Matteus evangelium och evangelierna efter detta, så ser man hur hela tiden dyker det här ordet upp, förbarmade eller splanchnitsomai, inälvsmedlidanden. Och vi ser att detta var det som drev Jesus i allt han gjorde. Så ligger detta bakom. De här fåren nu utan herde, vilka är de? Här är det generellt en allmänt betraktande av en folkmassa, en folkskara. Men vi möter dessa får utan herde genom Matteus evangelium efter det här stället. Och vi får veta ofta deras namn, en enskild person. Om man bara fortsätter i nästa vers. Det är ett nytt kapitel, men det är inte en helt ny sak som inträffar bara för att det är ett nytt kapitel. Utan i nästa vers så står det att Jesus kallade till sig sina 12 lärjungar och gav dem makt att driva ut orena andar och bota alla slags sjukdomar och krämpor. Vi får namnen på dem och sen så står det att han sänder ut dem. Och i Matteus 10 så står det: gå istället till dem, i vers 6, gå istället till de förlorade, vadå? Fåren, som är som får utan herde. Där ni går fram ska ni predika, himmelriket är nära, bota sjuka, uppväck döda, gör spetälska rena, driv ut onda andar, det ni har fått som gåva ska ni ge som gåva. Det vill säga, gör samma sak som jag gör. Vad fick Jesus att sända ut dem? Det var att han hade blivit sparkad i inälvorna. Han hade på det här sättet kopplat med de här fåren. Det drev honom att sända ut. Vi vill sända ut missionärer från församlingar.
Låt vara detta medlidande, detta enorma medlidande som får oss att göra detta. För att vi har sett att det finns, hela världen är full med människor som är som får utan herde. Går man vidare till Matteus 14. Vi gör en liten bibelvandring här. Jag har inte tänkt att läsa, men jag känner att vi ska läsa de här bibelställena. Matteus 14, 13-14 står det. När Jesus hörde detta drog han sig undan därifrån med båt till en öde plats där han kunde vara för sig själv. Men folket fick höra det och följde efter honom till fots från städerna. När han steg ur båten såg han en stor skara människor och han förbarmade sig. Vad gjorde han? Förbarmade sig över dem och botade. Vad drev det honom till att göra? Bota de sjuka bland dem. Så alltid när Jesus botade sjuka så var, kom det utifrån att han var driven utav det här inälvsmedlidandet. Låt det också vara det som driver oss till våra knän att ropa till Gud för en cancersjuke och få kraft ifrån den helige ande att bota sjuka. Låt det vara vårt enda motiv som driver oss. Titta nästa kapitel, 29-32. Jesus gick därifrån och vandrade längs Galileiska sjön. Kapitel 15, vers 29. Och sedan gick han upp på berget och satte sig där. Mycket folk kom till honom och de hade med sig lama, blinda, halta, stumma och många andra som de lade ner vid hans fötter, och han botade dem. Och folket förundrades när de såg stumma tala, halta bli friska, lama gå, blinda se, och de prisade Israels Gud. Jesus kallade till sig sina lärjungar och sa, jag lider med. Vad gjorde han? Jag lider med. Det gör mig ont, står det i en annan översättning. Den gamla folkbibeln tror jag det. Han har fått ont, står det. Var då? I inälvorna. Han har fått ont. Jag lider med folket. Nu har de varit hos mig 3 dagar och de har inget att äta. Jag vill inte skicka hem de hungriga för de kan bli utmattade på vägen. Och så ser vi brödundret. Han gör ett enormt under. Med lite mat så ger han mat till 20 000 pers. Vad drev honom till det här enorma matundret? Inälvsmedlidandet. Han hade fått ont om dessa människor. Vad mer gjorde han driven av det här med inälvsmedlidandet? Titta Matteus 20. Matteus 20, vers 29-34. När de var på väg ut ur Jeriko följde mycket folk med honom. 2 blinda satt där vid vägen. När de fick höra att Jesus gick förbi ropade de, förbarma dig över oss, Herre Davids son. Folket sa åt dem strängt att vara tysta, men de ropade bara ännu högre, förbarma dig över oss, Herre Davids son. Jesus stannade och kallade dem till sig och frågade, vad vill ni att jag ska göra för er? De svarade honom, Herre, öppna våra ögon. En av dem hette ju Bartimeus, får vi reda på ett annat evangelium. Då förbarmade sig Jesus och rörde vid deras ögon. Genast kunde de se och de följde honom. Vad gjorde Jesus här? Han botade sjuka, öppnade blinda ögon. Ja, men han hjälpte också människor ur fattigdom. Han hade levt sig in. Hans inälvsmedlidande hade fullständigt gjort att han levde sig in i Bartimeus situation, hans hopplösa situation, att vara dömd till att varje dag så länge han levde sitta i det här mörkret, sitta vid Jerikos stadsport och alltid tigga till sig några mynt så han kunde köpa lite bröd. Han skulle aldrig få vara med om någonting annat. Jesus förde honom ut ur tiggeriet och ut ur fattigdomen. Vad mer gjorde Jesus? Vi kan gå fram in i Markus kapitel 1. Och vers 40, Markus 1 och 40, så står det, en spetels kom fram till honom och föll på knä och bad, om du vill så kan du göra mig ren. Jesus förbarmade sig. Återigen står det, han förbarmade sig, splanksnitzomai, räckte ut handen och rörde. Vad gjorde Jesus? Han rörde vid honom och sa, jag vill bli ren. Så här ser vi återigen att han botar någon, men det finns så mycket mer i den här berättelsen. Det stora i det här helande undret med den spetälske, det var på vilket sätt Jesus gjorde det. Han rörde vid honom.
Och det här, min vän, det gav inte enbart ett fysiskt helande, utan det var också början på ett stort emotionellt helande för den här spetälske. Säkert var det många år sedan någon rörde vid honom överhuvudtaget. Den här mannen bar på en inre smärta utav att vara utstött ifrån samhället. Utstött för han var smittsam. Hans kropp stank. Hans kropp höll på att ruttna. Den var deformerad. Han var tvingad att leva utanför samhället och hålla ett stort avstånd till varje människa. Han kanske till och med hade hustru och barn som han kanske bara kunde se på 100 meters avstånd och aldrig ge sina barn någon kram. Han visste vad total ensamhet var, och Jesus hade levt sig in i hans situation. Och vad var det Jesus ville göra? Röra vid honom. Han rörde vid honom. Och för den här spetälske var den totalt livsförvandlande vidröring. Det berättas om en viss Dr. Paul Brand. Han gav sitt liv för de spetälska i Indien och hjälpa de leprasjuka människorna där. Och vid ett tillfälle, efter att ha undersökt en patient, så la han sin arm om den här patienten, och genom en tolk så förklarade han vilken behandling den här spetälske sjuke skulle gå igenom. Och när han gjorde detta så började den här mannen att skaka och gråta häftigt. Dr. Brand, han sa via tolken till den här mannen: har jag gjort något fel? Gjorde jag något fel? Och den här mannen svarade genom tolken: nej. Nej, doktorn. Men det var så många år sedan någon rörde vid mig, innan jag kom hit idag. Det var de här människorna som Jesus såg individuellt när han såg folkskarorna som var som får utan herde. Om vi går fram till Markus 5. Titta vad mer gjorde Jesus i vers 18-20. Här har vi den besatte mannen som sprang bland gravarna och sargade sig själv. Man hade försökt hålla honom fast med kedjor, men han hade bara slitit loss de här kedjorna. Så möter Jesus honom där. Och då står det i Markus 5, vers 18-20. När han steg i båten bad mannen som hade varit besatt om att få följa med honom. Men Jesus lät honom inte göra det, utan sa: gå hem till det dina och berätta för dem om allt som Herren har gjort med dig och hur han har, vadå, förbarmat sig över dig. Då har vi det här ordet igen. Då gick mannen och började ropa ut över hela Dekapolis allt som Jesus hade gjort med honom. Alla var förundrade. Jesus hade, alltså det var det enda Jesus gjorde. Han åkte över hela sjön, kom över på andra sidan. Det enda han gjorde där var hjälpte den här mannen, sen åkte han hem igen. Han hade levt sig in i den här mannens liv och ville be sig över hela den här sjön, stilla stormar på sjön, allt för att nå fram till den här mannen, för att han hade drabbats av ett inälvsmedlidande. Och nu ville han att fler skulle veta. För Jesus hade också ett intresse för den här mannens vänner och bekanta och familj, att de skulle få veta. Så Jesus sa: följ inte med mig, gå och ropa ut överallt om mitt inälvsmedlidande, hur jag har förbarmat mig över dig. Titta nästa kapitel. Kapitel 6 står det, vers 34. När Jesus steg ur båten såg han en stor skara människor. Han förbarmade sig. Vad gjorde han? Han förbarmade sig. Indrabbades av inälvsmedlidande över dem, för de var som får utan herde. Där kommer det igen. Och vad gjorde han? Vad resulterade det i? Han undervisar dem grundligt. Varför undervisar vi? Varför undervisar du? Eller någon? Varför förmedlar du ett Guds ord? Låt det vara för att du har drabbats av ett inälvsmedlidande. Då kommer din undervisning att vara 1000 gånger starkare än någon som bara vill undervisa för att synas och höras och bli lite populär. Drabbas av detta. Sök dig nära Jesus. Låt hans inälvsmedlidande bli förd över till dig. Titta här, vad mer gjorde Jesus? Lukas 7.
Lukas 7. Men innan vi läser det, låt mig bara säga detta. Alltså var blev Jesus drabbad av det här inälvsmedlidandet? Jo, det var ju när han mötte människor, när han rörde sig bland folket. Du kommer aldrig att bli berörd av det här inälvsmedlidandet ensam hemma i din... Det var när han, det står inte att när han var i sin ensamhet berördes han. Det var när han mötte människan, när han såg folkskarorna. Det var när han mötte Bartimeus. Så vi behöver röra oss ut bland vanliga människor. Det är inte på bönemötet du berörs av det här medlidandet, min vän. Det är när du möter människan. Ta dig ut ifrån karismatisk introvert isolering och möt människor på riktigt och låt den helige andes kraft verka genom dig. Titta nu i Lukas 7. Säg inte emot bönemötet, missförstå inte. Men vi måste förstå var det här drabbar oss. Lukas 7, vers 11-15. Därefter gick Jesus till en stad som hette Nain, och hans lärjungar och mycket folk följde honom. Just som han närmade sig stadsporten bar man ut en död. Han var sin mors enda son och hon var änka. En stor skara från staden gick med henne. När Herren såg henne förbarmade han sig över henne och sa till henne: gråt inte. Sedan gick han fram och rörde vid båren. Bärarna stannade och han sa: unge man, jag säger dig, stå upp. Och så uppväcker han en död. Vad var det som drev honom att uppväcka döda? Inälvsmedlidandet. Ingenting annat. Om du känner liksom, åh, tänk om jag fick uppväcka en död. Då skulle de skriva om mig i någon kristen tidning. Kommer du aldrig att få uppväcka någon död. Utan det är när det här får flöda genom oss som Jesu gärningar blir gjorda. Så Jesus, han satt inte någonstans och försökte forma kliniska, institutionsmässiga beslut för att göra sin outreach mer effektiv. Nej, han relaterade till människor utifrån detta, ända inifrån inälvorna. Det var det här som drev honom. Och det är också det som han vill hjälpa oss med, att det får växa fram och bli vår drivkraft i allt vi gör i kristen verksamhet, i kyrkor överhuvudtaget. Och tittar vi tillbaka i Matteus 9 igen i vår text, så ser vi just detta. I Matteus 9 och vers 35 så står det ju vidare. I vers 37, han sa till sina lärjungar. Nu vill han snacka med lärjungarna. Nu när han har drabbats av det här inälvsmedlidandet. Nu vill han snacka med sina lärjungar. Skörden är stor, men arbetarna är få. Be därför skördens herre att han skickar ut arbetare till sin skörd. Och innan de än han så ber, så börjar han skicka ut dem till sin skörd. Du får säga till mig här, Kristoffer, när tiden är ute, vifta eller någonting. Ja, det börjar närma sig, men det är fantastiskt bra. Ge mig några fingrar, antal minuter eller någonting. Ja, tre minuter kvar. Jesus vill nu få sina lärjungar att koppla med hans medlidande med andra. Han ville få dem att se människor som han ser dem. Därför att lärjungarna, de kände ofta någonting helt annat. Jakob och Johannes, de ville kalla ner eld över en samarisk by. Dom ska hända. En gång så ville lärjungarna skicka hem en hel folkmassa, helt hungriga, utan att höja på ögonbrynen. Ett annat tillfälle så skulle de hindra barnen från att komma till Jesus. De kände något helt annat, var helt, ofta helt kalla. De var helt enkelt ofta så upptagna med sig själva så att de kunde inte se Jesus, eller se människor som Jesus såg människor. Låt mig ta en liten berättelse här. En man ramlade ner i en grop och han kunde inte hjälpa sig själv upp ur den här gropen. Någon kom förbi och sa: bara dåliga människor ramlar ner i gropar.
En lagisk kristen kom och sa: du förtjänar säkert att vara i den där gropen. En dum, överdriven karismatiker kom förbi och sa: bekänn att du inte är i gropen. En metodist kom förbi och sa: jag har med mig mat och kläder medan du är i gropen. En baptist kom förbi och sa: det är Guds suveräna vilja att du är i den där gropen. Det är hans outgrundliga vägar vi icke kunna förstå. En optimist kom förbi och sa: det kunde ha varit värre. En pessimist kom förbi och sa: det blir bara värre. Jesus kom förbi, stannade upp, sträckte ner sin hand och hjälpte mannen upp ur gropen. Utan det här medlidandet så kommer vi att vara som ett ånglok på en räls utan någon som helst ånga alls. Vi kan ha all kunskap om hur man utför evangelisation. Vi kan ha en massa strategier och program. Vi kan till och med ha en massa möjligheter och tillfällen. Men utan detta medlidande som Jesus hade så blir vi som ett lok på en räls utan ånga. Den kommer inte att röra sig överhuvudtaget. Men när en människa fylls av Jesu inälvsmedlidande för de förlorade, för fåren som är människorna som är som får utan herde, så kommer den människan inte att slå sig till ro, kommer inte att vila förrän den gör någonting. Den människan kanske inte vet hur den ska bete sig. Men det här inälvsmedlidandet gör att den kommer att frenetiskt försöka hitta vägar, studera situationen till dess att den människan når fram till människor för att frälsa det som är förlorat. Yes. Wow. Så en evangelisation och en outreach som i första hand inte grundas på en massa kunskap och strategier och program, utan grundas på detta inälvsmedlidande, kommer vara 1000 gånger starkare. Sen är jag inte emot program, strategier och kunskap. Men om det är det enda vi har, vi kommer att vara som ett lok som står stilla på rälsen. Just det. Men med detta inälvsmedlidande så blir vi 1000 gånger starkare i att nå Sverige. Är världens bästa budskap om Jesus och verkligen hjälpa människor. Låt oss se den enskilda människan. Låt oss möta vår tids spetälske man. Vår tids kvinna som har haft blödningar i 12 år. Vår tids människa som är en Bartimeus. Ska vi be tillsammans eller vad tycker du, Kristoffer? Det gör vi. Vi tar en kort halv minut och bara ber över detta. Men tack så mycket, Sven. Fader i Jesu namn. Tack Jesus. Tack, jag Jesus. Ber för var och en som är med just nu. Möt med var och en. Låt oss tack, få känna hur du fyller oss med ditt hjärta för människor i den här tiden. Jag ber för var och en att de ska kunna koppla med ditt inälvsmedlidande, att det ska drabba dem när de rör sig i vardagen på olika platser. Låt det komma över dem och låt det driva dem till att agera som du agerade. I Jesu namn, amen. I Jesu namn, amen. Oj. Sven, tusen tack verkligen för stark och uppmuntrande undervisning och klar undervisning. Det är gott att få hoppa runt i olika bibeltexter och bara se hur Jesus följer det här mönstret av att förbarma sig. Mycket starkt. Mycket starkt. Men du, stort tack Sven, hedrande att du var med. Och, tack själv, stor glädje att vara med. Tack till också er som har lyssnat och varit med. Vi önskar dig Guds rika välsignelse, jag och Sven. Och så ses vi snart igen. Hej då. Hej på er.